44 beräknas summan av de 10 första talen i den geometriska talföljden där vi a där. Där vi a är lika med 4 och sen k är lika med 3. Och då skriver jag här då e sub n är lika med a. Om du visar med k upphöjt till n så drar jag med 1. Dividerar med k. N där, inte 11. Så drar jag med 1. Så har jag, och problemet här är n. 10 första serien ju. 10 första, så n är lika med 10. Så e sub 10 är lika med 4. Multiplicera med k som är 3. Upphöjt till 10, så tar jag med 1, dividerar med 3, så tar jag med 1. Så har vi 3 minus 1 är 2, så 4 dividerar med, ja, jag skriver det. 4, 3 upphöjt till 10, så tar jag med 1, dividerar med 2. Så har vi bara 2, multiplicerar med 3 upphöjt till 10, så tar jag med 1. Då får vi 2 i parentes 3 upphöjt till 10 så tar jag med 1. 118 096. Så vi tar B. Första talet är 1000. Och kvoten är A serie. Och sen K är 1,05. Och förändringsfaktor kan man tänka på den nu. Och sen har vi n är lika med 10 fortfarande. Så har vi s av 10 är lika med 1000 multiplicerar med 1,05 upphöjt till 10 så tar jag med 1 dividerat med 1,05 dividerat med 1. Här kanske kan jag visa skärmen. Så har jag parentes. 1000. Så. Multiplicera med 1,05 upphöjt till 10. Så tar jag med 1. 2 parentes. Dividerat med. Ni kan subtrahera naturligtvis. Den där blir 0,05. Men jag vill inte göra det. 1,05 subtrahera med 1. Så. Så blir det 12 000. 500 ungefär 12 578 578 om det här handlar om kronor så det ska vara 1000 från början och sen ökar den med 5% varje år. I 10 år så har man 12 578 då, egentligen om man säger så. Vill ni inte läsa direkt så här så kan ni läsa 1000, 1,05 upphöjt till 10 så tar med 1, dividera med 0,05. Så kan ni multiplicera den här med 100 eller med, ja, med 100. Om det kan röra det bättre med 20 så det blir 1 direkt där. Så det går också att göra så. Med 20 där, med 20. Så har du 20 000 istället där uppe och det här är redan 1. Det kan man göra på det sättet. Men det funkar på det här sättet. Väldigt utmärkt.